4223. Tina överväger att abonnera på en sportkanal. Det kostar 300 kronor som fast kostnad och sedan 159 kronor per månad. Så vi kostnaden där är lika med 370 fast kostnad och sen rörliga är 159 per månad. Så multiplicerar med x. X är tiden. Så. Hur mycket kostar det att abonnera på kanalen i 8 månader? Så har vi kostnaden är lika med 370 addera med 159 per månad i 8 månader. Så har vi 159 multiplicerat med 8. 1272. Så 370 addera med 1272. Så har jag 2, 14, 6, 1642. Där är 370, 1642 kronor. B. Jag skriver en formel för kostnaden att abonnera i x månader. Jag har skrivit här redan. Det här är svaret i B-frågan.